Frida Persson, Elmiro Karlslund, 05-32-23. Andra priset ger vi till Matilda Fuchs-Torong, Fors, Mälarhöjden. Tredje priset ger vi till Rebecka Kjellin Fiona Sollentuna, 05-33. Fjärde priset ger vi till Matilda Kuppla Gästra, Haningebygden, 05-34-39. Femte priset ger vi till Frida Ejborg, Aqualor, Sollentuna, 05-34-49. Sjätte priset ger vi till Elin Jerru av Mårö, Nynäshamn, 05-34-56. Vi säger tack till alla pristagarna. Vi säger tack till McDonalds, Sundingen, Tumba, Eriksberg, Lind och Lag och Högskolans Tumba. Vi ber om ett ärvarv och en stor applåd.